kolla på in. Friends på något eller? Så, eller Janne, vi springer nu. Vi springer nu, Janne. Ja, jag rushar upp också. Ja, nu kör vi. Och det är massa röda prickar. Här har vi någon. Vad fan är han för lövna? 71. Storyman. Där har vi någon. 120. Boom. Tälla. Ja, plocka rabbit-tällan också. Ja, jag måste dra och käka nu, så ingen TB tills någon annan kommer. Jag öppnar en bank och hämtar TB. Hämta TB. Framför. Smite. Eller, ja. Så alla smite då. Boom! Spring upp igen, spring Yay, upp igen, spring upp! Loot. Jag tror inte det var någon mer. Okej, okay. En 105 one itemer, 105 one itemer. Yay, another prayer pot. Yeah. Alla smite souls, bitch. Level 99. Nej, fy fan, jag fick en 300 XP hit på honom, Dragon. Där, är nästa. 106. Hale, 106 combat. Hale. Han kommer ju tälla. Kom igen. Fan, vi hade låga hits. Någon tog en 300 där. Nu kommer min bonsa. Det var jag som KO. Jag lutar. Jag tog typ en 300. Okej, logga ut. LOL värld 9 offline. Ja, låt den vara det. Hur fan vad gott det var. Vi åt lamm. Lamm. Nej, for. For. Janne failar bara. Det är for. Janne bara lamm. Ja, bra. 112. Det var en nu som gick runt som hade en clue. Han ska döda. Men han dog ju på en sekund, det var tråkigt. Det var inte en challenge. Spring ner. Abyssal whip! Nice! Där! Nice. 106. Freeze! Fuck! Skärt! Antella. Nu rushar vi. VLS. Här är lote. Vad fan? Han var typ AFK. Wow, net shot. Jag vet inte, han attackerar inte. Här är en med folk. Level 109. Oj. 116 och mer, risk. 116. Tälle. Fan, ta den här one item. Fan, zero item här. Han får ett kill i wilden i saken. Boom. Jag riskar debo, men det är ändå bara under en mil tillsammans med Mystic och debo och allting. 115. Där, next. Are you next? Nice. Han avledde. Shit, de var ju det. 27 minuter kvar att leva. Ja, vi rusar. Nu springer vi. Oh, nej, kom! Han är i cave! Vilken värld? Nej, kom! Han är legend! Eller? Ja? Nej, jag kan inte jag döda. Jag kan döda han. Ja, det kan du göra. Nej, alltså det gör inte jag heller, men han är RS-cave.